Påsk. För mig påsk, ägg. Men man kan göra lite roligare saker med äggen. Vilket jag kommer till. Men först har vi rostat en kyckling här. Och då är det också, det här är precis samma sak med inre temperaturer och alltihopa. Det kan liksom inte bli viktigare än på kyckling. Det är så lätt att den blir torr. Vi har gjort som en äggkräm på äggen istället, tillsammans med lite tryffeljuice och tryffel. Som blir som en sås nästan, kan man säga. Gott till ägg och så vidare är också världens bästa sås, som jag kallar det. Brynt smör. Lite råsvamp. Textur. Och framförallt när man kör rått så blir det jäkligt gott. Så jag tänker mig att det blir lite så här, vad den heter, Jackson Pollock, va? Lite all over the place. Lite timjan. Och sen så avslutar vi med det här pulvret som är uppe på svampen. Och får ännu mer den här stökiga känslan på tallriken. Så liksom, här måste man liksom anstränga sig lite innan man börjar äta och lista ut vad fan är det som har hänt här. Ja, men sådär.